idag är jag, Joanna och Alma här ute på landstället för att se hur bygget går. Men ska du ha hörlurarna i när vi spelar? Ja, alltså, det är på jättelåg volym. Nej men, vad lyssnar du på? Jag vet inte, det är på så här shuffle. Nej men sluta. Vadå shuffle? Ja. Vadå Spotify shuffle? Du lyssnar på typ, vadå? Afrikansk folkmusik nu när vi ska spela in. Nej, jag är inte. Varför ska du ha hörlurar i och så här låg musik? Men för att liksom romantisera livet, du vet så i filmen när de typ går och sen så kommer en låt. Det händer ju aldrig i liksom riktiga livet och då blir det lite så här, om jag alltid har lite så här musik i bakgrunden på låg volym. Men alltså så här, jag vet att ni fattar visionen. Ja men livet är ju ljuv musik. Sluta vara poetisk. Alltså jag fattar inte hur mamma och pappa inte fattar. Det är så nice att så här alltid lyssna på musik. Jag har typ alltid mina AirPods inne och bara så här. Det är så nice. Man behöver inte kunna låten för att man ska kunna bara digga den. Nu ska vi kolla på huset. Ja, kom igen. Yes please, yes please. Nu bor vi ju inte längre här ute i husvagnen. Så att varje gång man kommer till ön så har det ju hänt massor på bygget. Och det är himla kul. Är du redo för den stora förändringen, Alma? Ja visst. Vad har du för soundtrack? Jag vet inte, det är någon gammal gumma som sjunger och det är lite vibe i musik. Okay. Ingen change alltså. Kolla! Och na. Väggar, tak. Alltså det är ju roligt när man kommer in i huset och ser. Men alltså mamma och pappa är lite väl exalterade. Alltså så crazy är det ju inte. Liksom man ser små förändringar men alltså det är inte så sjukt. Är allt det här Lauras rum? Ja. Alltså det är enormt. Enormt? Ja det är skitstort. Alltså har ni sett mitt rum? Ja, du har accepterat det lilla rummet? Nej. Du försvar dig. Alltså jag fightar ju fortfarande för det största rummet. Men alltså jag vill verkligen inte ha Lauras. Det är så här undervåningen nära mamma och pappa. Alltså det är inte så trevligt. Men jag vill verkligen ha det största rummet på övervåningen. Jag tycker faktiskt att jag förtjänar det. Det här kommer bli bra. Så nu har vi alltså väggar snart. Vi har alla väggar på ena sidan. Och de är ju öppna åt andra hållet för att elektrikern är här och drar el. Här har vi våran valda elektriker för det här projektet. Andreas. Ja. Från Bomans Elektriska. Och dina killar är här just nu och förbereder. Jajamän, vi rördrar just nu, ja. Just det. Och sätter apparatdoser. Och det här är första steget. Precis, det är det. Du förklarade för mig i telefon att en elektriker brukar jobba i 2 steg i ett sånt här projekt. I en ideal situation. Precis. Att ni först kommer när väggarna är öppna och drar rör och sen så när allting är färdigt för att installeras. Målat och klart, ja. Just det. Då kommer vi komplettera. Ja, exakt. Just det. Så är vårt yrke, ja. Inget ska synas och det ska vara dolt. Ja. Och jag som lekman eller som kund, vad ska jag tänka på eller vad är bra att tänka på när jag väljer en elektriker för ett projekt? Jo, men det är ju först och främst kolla så att elföretaget är registrerat på Elsäkerhetsverket. Är du det? Ja, det är jag. Absolut. Men det är viktigt så man får göra elarbeten. Men sen är det väl bäst att rekommendationer, hitta. Annars se recensioner om folk. Ja. Men hur lång tid kommer det ta innan liksom all el är dragen i huset så att vi kan börja sätta de sista skivorna och liksom... Troligtvis under nästa vecka så är det färdigt. Okej. Wow. Allt beror på såklart. Så
har köksritningar, alla dessa grejer. Men det är vad jag förstår är på gång. Så att, det ska ju vara... Det tror jag att vi är klara då. Schysst. Yes. Ja. Bra. Ja. Kul. Ja. Axel? Ja. Great success. Jag är så glad över att Andreas från Bramö Bygg introducerade mig för Andreas från Bomans Elektriska. Själv har jag inga kontakter till elektriker och jag tycker att relationen mellan byggentreprenören och elektrikern är superviktig. Att de har en fungerande yrkesrelation och en bra kommunikation gör ju att de kan planera sitt arbete så att det flyter på så smidigt som möjligt. Andreas, kom hit och berätta för oss. Här kommer jag! Yay! Hej! Hej! Vad händer här? Och ni vill tydligen ha en bod här. Ja, Ja, Och tydligen ni vill ja. prioritera den före huset, så nu gör vi en bod. Ja! Är det vi som har prioriterat det, Axel? alltså det är ju så att det är lite svårt att planera ibland med allt som ska hända och ske. Ja. Så att, då är det bra att ha ett litet sidoprojekt som man kan syssla med ibland. Jag uppdaterar ju inte Joanna om alla beslut här ute. Och för mig är boden jätteviktig. Nu när elektrikern är inne i huset så är det svårt att vara där och fortsätta sätta skivmaterial. Helvete. Och då tänkte jag, hur gick det? Musiken. Är musiken över? Tog den slut? Men sluta bara. Okej, förlåt. Men då är det bra att börja sätta upp den här. För det här är en bastubod. Och vi vill ju kunna bada bastu. Ja, alltså du kommer behöva ta bort ditt bastutält för det har hållit på att flyga bort flera gånger. Alltså han är ju galen i att bada bastu. Alltså, jag kommer absolut inte ta bort bastutält. För det här kommer inte vara en bastu från dag 1 när det är klart. Nej. Utan det kommer vara ett förråd först. Och då måste man ha någonstans att bada bastu. Och då har jag bastutält. Så att det kommer jag inte ta bort. Men sen, när vi är klara med huset och vi kan flytta in massa saker där och vi inte längre behöver ha det här som förråd, då kommer vi göra dusch och bastu och kanske en toalett. Det händer ju grejer här alltså. Ja. Nu är ju ute vid plintar. Och nästa gång vi kommer hit så kommer det vara har hänt massa grejer. Jag blev ju lite förvånad för att i min värld så ska ju huset byggas före bastun. Men så lever jag ju med en man som är bastufreak. Men så ska det tydligen inte bli en bastu direkt. Alltså jag fattar inte. Jag fattar faktiskt inte. På tal om boden, det är en knuttimrad stuga på 15 kvadratmeter. Den kommer ifrån ett företag som heter Baseco. Och de har en fabrik uppe i Norrland där de tillverkar sina hus och sina golv av svenskt furu. Sist vi filmade här vid poolen då fanns ju inte den här delen av däcket. Så att jag kan ju känna att alltså vi hade ju en dansbana innan men nu blev det liksom ännu mer dansbana. Den är enorm verkligen. Jag vet. Det är lite osatisfying att det är olika färger. För den där är mer så här. Ja, det är osatisfying men den här kommer bli samma färg som den. Men jag tänker mer bara hur man ska få upp naturen i det här dansgolvet. Vi börjar dansa. Eller menar du att vi ska ha blommor och grejer? Ja, jättemycket. Alltså, och den här, det här ska jag ju plantera ett träd. Ja, just det. Vi är bara inte riktigt överens om vilket träd. Jag vill ha äpplen. Jag röstar för mangos. I Sverige. Good Ja. luck. Så kom igen. Eller typ passionsfrukter. Jag vet inte ens om det är ett träd. Nej, inte jag heller. Ja. Ja, men Nej, men- äpplen är väl lugnt, men det är lite tråkigt, lite basic. Ja, alltså pappa vill bara Lite ha ett millennial. träd utan någonting alls på. Alltså ingen frukt. För han är rädd att det Det är ska falla ju på ännu verandan. värre. Ja, jag håller med. Men alltså vi kan ju ha så här såna klängväxter som så här är runt den där räcket. Ja, men det där räcket ska nog inte se ut sådär. Det är bara tillfälligt. Ja, det är bara tillfälligt. Men jag håller med. Absolut, jättemycket sånt.
Jag vill ha så här rosenbuske för det är min favoritblomma. Ja, det luktar gott också. Måste få hit någon så här proffsig som bara, ni ska ha det här och det här och det här och det här. Ja, exakt. Men det här blir ju bra. Ja, jag hoppas att vi sköter oss. Ja, men det går ju, alltså Alma sa ju att hon känner att det går lite långsamt. Tycker hon det? Ja. Jo, men det kanske blir så när kunden väljer att köra en bod mitt uppe i alltihopa. Det var typ prio bastu. Så nu får vi låta elektrikerna köra här och så får vi foka där. Då blir det inte så snabbt på bygget. Nej, men alltså jag gillar ju när det händer saker alltså på bred front så att säga. Sen tror jag att du kanske är, vad kan det vara, lite optimistisk. Kom här, kolla. Jag tror att det här paketet, det har säkert legat här, kan det ha legat 2 månader? Du är lite men det är ju... otålig på att få ut... Nej, men det är väldigt bra väderskyddat. Det är bra, men man vet aldrig när man behöver en bod nära till hands för att liksom hålla igång processen. Jag tror att du ville att den skulle komma upp innan. Jag tänkte ju att jag skulle ställa upp den här under sommarledigheten. Att jag skulle göra det. Vi är så optimistiska, vi människor. Ja. Men alltså, om man nu känner att det går lite långsamt, har du fler gubbar som du kan ha hit? Eller? Alltså, vi rekryterar hela tiden. Igår la jag ut en annons på Platsbanken. Känner ni någon? Hojta till. Vi behöver typ en hel hand med killar. Fan, så gör reklam. Ja, okej. Ja, men det kanske är bra. Kolla bra Nu med. kommer man av sig lite, men det är helt okej. Ja. Han bara, vad gör han? Nej, men det är bra. Jag tog tillfället, Ja. Det är ett rätt roligt företag faktiskt. Ja, men det är nu avslöjar hon sig. Alltså hennes engagemang för bygget. Hur stort är det? 0. Nej, säger Det hon. är jättehögt, det är jättehögt. Jättehögt. Här, ni kan ta min mygga. Lite om mygga. Jaha, för du blev avslöjad med den. Au, du rev mig skithårt i ansiktet. Förlåt, jag skulle ta bort hår. Gud, alltså det är så svårt att vara tonårsmamma. Du bara get off. Det är fasen svårt. Ja. Hur kan man gå? Är det varmt? Det är kallt. Man känner att hösten är på ingång. Är det så? Ja, 100%. Idag är det vardag och jag, Axel och Laura är ute på ön. Hon går ju på förskola så henne kan man ju ta med. Alma och Harry är i skolan. Hon har bråttom upp till huset. Där händer det faktiskt någonting idag. Ja. Vi har våran samarbetspartner Foam King på plats och de ska hjälpa oss att isolera taket på ett väldigt speciellt sätt. Oj, nu kommer hon tillbaka. Vad är det som händer? Vad är det som händer? Något pratade. Något pratade? Det var nog vi som pratade. Något pratade där uppe. Men det kanske var Foam King-killarna. Ja, kom. Vi kollar. Mina killar har gjort en liten överraskning till dig. Va? Som du kan få som blir din alldeles egen. Va? Ska du hänga med och titta? Kom får du se. Jag vill ta en kopp te. Vad är det för något? Nej, vad kul! Wow! Det här var ju jättekul ju! Vilken fin! Du som har önskat dig en kissekatt. Det var ju jätteroligt. Gud, en jättekatt! Du vill ha
en som lever, jag förstår det. Men alltså, är det så här det kommer vara i taket? Ja. Wow! Snyggt! Ja, Ja, här är vi. här är ni. Och det här är alltså skummet. Detta är absolut, det är kärnan i allting som vi gör. Okej. Detta är polyuretanisolering i sin absolut bästa form. Här är 2 olika komponenter. Det här är ju då isoleringsdelen och det är själva delen som härdar produkten. Okej, så de här blandas. De här blandas och går igenom den här slangen, in i maskinen, ut genom slangen, kommer ut i en pistol uppe på er vind så småningom. För att ni ska få en fantastisk isolering. Okej, och vad är fördelen med den här isoleringen jämfört med traditionell isolering? Den stora fördelen, det är ju ångmotståndet i produkten. Och sen är det ju att den är 100% lufttät och den är skarvfri. Okej. Så där blir ju inga köldbryggor. Det kan inte på något sätt infiltrera eller värmeavdrifter inifrån kan inte komma ut och kylan kan inte tränga in. Så det blir i stort sett så att man bygger en termisk block i huset. Det blir som en termos helt. Som köksfrysen hemma eller som en termos. Okej. Så det är i stort sett samma produkt som vi isolerar på plats här. Som finns i köksfrysen hemma. Men då är det bara på 2,5 centimeter tjocklek. Aha. Och den släpper ju inte ut någon energi förrän ni öppnar dörren. Nej, just det. Ja. Och så har du en AAA-klassad energilösning precis på samma sätt som du får i ditt hus här. Och idag så kommer vi lägga hur tjockt kommer lagret vara? Vi kommer spraya mellan 160 och 180 millimeter. Okej, så betydligt tjockare än en frysvägg. Absolut, absolut. Men det är ju också mycket för att här ska det ju byggas med ett U-värde till exempel. Här har ju vissa isolerkrav och då måste vi ju förhålla oss till det. Ja, just det. Så 160 till 180 millimeter här uppe så släpper inte detta huset ut en enda kilowatt genom taket. Och det är fantastiskt. Och det är ju väldigt ytbesparande istället för att jobba med en traditionell ull. Det är ju en annan fördel. Ja. För här ute på de här öarna eller var man nu än befinner sig i landet så är inte kvadratmeterna gratis. Nej. Och kan man då isolera bort kanske 10 kvadratmeter i ett hus med en traditionell fiber. Just det. Gånger kvadratmeterpriset vad det kostar att bygga. Ja. Så är det ju enorma pengar i slutändan som man faktiskt tjänar på att ha en tunnare isolering som frigör mer yta i huset. Just det. Så att det är fantastiskt. Ja, härligt. Då kör vi igång. Glöm inte. Nej, just det. Jag fick förfrågan av Magnus om jag ville testa att isolera en del av mitt egna hus och ja, vem kan säga nej till ett sånt erbjudande? Det är klart att jag måste testa det. Gå in och titta på lite hur han gör. Jag är inte helt van vid att arbeta med mask, men den där masken var faktiskt ganska behaglig att ha på sig. Tidigare har jag använt mindre masker när jag har hållit på att jobba med lackfärger och sådär, men det här funkade väldigt bra. Och det var ju väldigt roligt att stå och spraya isolering. Det är en känsla man måste få in i handleden för att få isoleringen att växa på rätt ställen. Så att man måste vara lite strategisk. Men väldigt roligt att få testa.
se vad Laura säger om det här. Kolla! Är jag snygg, Laura? Kolla den värsta coola grejen här. Jag känner mig som en rymdmänniska. Vad heter det? Alltså vad det låter, det burrar om Ja, men det är den här grejen. Som suger in luften och gör den ren. Och så kommer det in här i masken. Så jag kan dyka nästan. Ja, så intresserad var hon. Hon satt och tittade på Det regnar köttbullar och hon äter köttbullar. Nej, jag tittar inte på egna köttbullar. Nej, vad var det du tittade på då? Babybossen. Var det kul? Ja, det var jätteroligt. Man inser ju hur, vilket hantverk det är. För jag, bara när jag började spruta så såg jag direkt att så här, det blev ojämnt, det blev inte samma liksom täckning. Det var lätt att få det att börja rinna. Det tar lite tid. Ja. Det är ju som sagt ett hantverk. Så Ja. att det är som man säger, det är ungefär som att sprutlackera en bil. Ja. Det sitter i handleden alltihopa. Ja, och det är klart att jag skulle säkert kunna göra det, men det skulle säkert ta 4 gånger längre tid för mig. Jag menar, det är ju det. Det gör det. Tid är pengar. Ja, så är det. Så är det. Idag är vi ute på ön tillsammans med Harry som har studiedag. Och han har inte varit här på ett tag, så att det ska bli kul att visa honom vad som har hänt. Får vi se om du ser någon skillnad sen vi var här sist. Det var ju fett länge sedan jag var här. Ja, så det är ju kul att komma tillbaka. Oj, what? Det är värsta lilla huset. Ja. Vad är det till för? Jo, men det ska jag visa dig. Det är pappas bastu. Och verandan här. Ja just det, du har inte ens sett det! Här tänkte jag att du skulle bo, Harry. Jo, men det är ju fint. Du bor där, och så bor Alma och Laura här. Och så bor jag och mamma där. Det låter bra. Jag skojar bara. Det här ska bli bastu och rum och kanske en toalett. Ja, okej. Är tanken. Ja, jag tycker det är jättefint. Kan man gå på det här? Det vet jag inte. Oj, du skrämmer mig! Vi har lite olika varianter på hur man kan bygga bastun här. Du och din bastu. Antingen kan det vara bastu här, eller så kan det vara Alltså bastu där. så här är det. Från början så var tanken att bastun ska vara här. Så ser det ut på ritningen från Baseco. Men sen så har Axel fått för sig att han ska ha en bastu hela här istället. Nej, men alltså med en glasvägg här. Så man kan sitta och titta ut så här. Och jag vill ju gärna ha ett utrymme för gäster, som en gästbod och sen en bastu. Men nej, nu ska hela typ det här var bastu och det här var en toalett, tycker du? Jag tycker att det är viktigt att ha många sängplatser, alltså ställen där man kan husera gäster. Jag tycker att det är mycket viktigare än en bastu. Alltså en stor bastu. En liten bastu är okej. Men vad är det här? Ska det här vara typ dörr? Ja, precis. Så där är en dörr. Och här kommer det vara ett stort glasparti. Så man kan se det typ bastar. Här kommer det vara ett fönster som inte går att öppna. Jaha, jag trodde det skulle vara en dörr. Nej, här är ett fönster som inte går att öppna. Jaha, då har jag missat. Ett titta ut-fönster. Ja, där du ska ha en toalett. Vi får Men det kan diskutera. vara så här mirror. Så att det är en mirror, fast på andra sidan kan man se ut. Ja, det är coolt. Ah, det är smart. coolt. Jag tycker nog ändå att det ska vara en dörr. Du tycker det ska vara en liten dörr? Ja, det tycker jag nog. Ja, kanske det. Alltså det var det jag trodde att det skulle vara. Ja, jag vet inte vad det ska vara. Den här boden från Baseco har ju detaljritningar för hur liksom planlösningen ska vara löst. Det lilla rummet ska vara bastu och det stora rummet ska vara relax, ombytesrum. Men alltså, jag tror att jag har kommit på en bättre lösning där bastun blir lyxigare,
med en glasvägg. Man kan se den ifrån poolen. Man kan tända upp den på kvällen. Så att, ja. Jag tror att bastun kommer bli finare om man har den i det stora rummet. Wow. Det ser ju helt annorlunda ut. Och kolla, sladdar också. Det är el. Nu är det fördraget. Jag kan bara ladda min typ klocka. Ladda min klocka. Ja, men allt det här är eldragningar. Just det. Men det finns fortfarande inte ens en trappa. Nej. Inte ens det. Men alltså det är ingen ström på. Det här är isolering och vet du vad? Där uppe i taket så har pappa isolerat. Ska vi gå upp och kolla? Vadå? Så det är så här, ni hör inte min röst om jag skriker. Eller vadå? Jag fattar inte. Nej, vi har inte gjort något så här läskigt så här, tortyrrum. Vi har isolerat så att det ska vara varmt i huset. Jaha, inte så här så att den inte hör. Alltså, fantasi. Du kollar för mycket skräck. Alltså det blir lite ljudisolerat också. Men alltså, det är inte därför vi har isolerat. Kolla, om jag kopplar de här 2 sladdarna så kommer det sprängas. Aj. Kom nu så går vi upp. Men då får vi gå ut. Här har du ett blixtlås. Kan du öppna? Där. Okej. Kolla vad bra det blev. Hur bra som helst. Alltså jag vet inte om Harry förstår. Får jag slå den? Ja. Gör det. Det är liksom lite mjukt. Men ja. Alltså det är hårdare än frigolit. Ja. Men har du sett sån här stålull som liksom kliar på kroppen? Stenull. Är det stenull det heter? Just det. Stålull är sånt man använder när man typ så här, gör rent brända kastruller. Okej, men stenull, sån här gul ull som man brukar... Som kliar på kroppen. Ja, exakt. Det var han nere. Ja. Hjälp, Harry! Den är ju så jävla ont. Gud, det känns som att min tå gick av. Sorry, mamma. Den sitter på fortfarande. Ja, tur det. Sorry. Arbetsplatsolycka. Det är okej. När jag var liten så skar jag av min tå. Alltså hela tån. Jag sprang ut i vattnet, skulle bada och sprang på en glasbit. Den här tån syddes tillbaka. Men den är så känslig. Så att jag klarar inte av att slå i tån. Så att när de här plankorna åkte med min tå, då kände jag typ så här, jag dör. Det är typ värre för mig än att föda barn. På riktigt. Men det gick över snabbt. Joanna fick inte berätta klart för Harry om isoleringen. Vi är så nöjda med att inte ha traditionell isolering i taket. För vi har ju den här PIR-isoleringen i väggarna och det är klart att vi vill ha samma typ av isoleringsteknik i taket. Det gör att huset kommer bli väldigt energisnålt och det är vi jätteglada för. Jag kommer ta det här rummet för det är störst. Här här kan jag sätta en säng tror jag. En stor säng. Den kommer vara så här bred. Och här kan jag sätta ett skrivbord. Här kommer det bli en platsbyggd garderob. Ja, det visste jag ju. Det var exakt det jag sa. Ja, och här kan jag sätta ett skrivbord. Exakt. Och här kan jag sätta typ ett Nintendo. Och sen här har jag bestämt att vi ska ha ett bollhav. För det här är barnstället. Så vi har ett stort bollhav. Eller kuddhav. Antingen kuddhav. För ni kommer inte gilla bollhav. Så ett helt kuddhav. Och sen här. Är det här fönster? Ja. Det kommer vara fönster. Vi kan snabba upp en TV. Ett sånt där extendable TV-apparater. Som man liksom kan vända på. Så sätter vi ut den.
Och här kan man sätta ett Nintendo Switch. Och så kan man köra Nintendo Switch medan man ligger i kuddhavet. Alltså jag tror verkligen på dig som inredningsarkitekt. Men inte för vårt hus. Nej men alltså det är idéer. Alla idéer är ju liksom bra. Men kuddhav kan ni ju fixa med en gång. Mamma och pappa fattar mig verkligen inte i det här. Alltså, jag hör det på deras röst. De bara, aha, oj, aha, okej. Bollarna på botten, kuddarna på toppen. Och längst nere en sån där matta. En sån där bebisfens. Eller någonting annat som är så här fens. Men vad sägs bara om en härlig soffa? Den kan vara så. En tv här. Ja! En mysig Vänta, matta. nej. En soffa som är vänd så. Som liksom täcker så att inte kuddarna kan åka ut. Och så har vi en massa kuddar där istället. Jag älskar alla Harrys idéer, men det kommer inte bli som han tänker sig. Jag vill inte skjuta ner hans idéer och göra honom ledsen, men ja, det kommer bli bra. Gud vad det började blåsa. Ja. Och det blåser nästan inne i huset också. Men inte så länge till, för snart så kommer fönstren. What? Ja, snart kommer fönstren och i samband med det så kommer även fasaden. Ja, exakt. Här som mamma pekade. Det är vid de här plastgrejerna som det kommer vara fönster. Ja. Och sen så kommer även takbeklädnaden ganska snart. Ja. Så det kommer hända väldigt mycket på utsidan av huset. Men det får ni se i nästa video. Jajamän! Och så en liten... Ja, gör en sån här! Tack för att ni har tittat! Ja, Tack! tack så jättemycket. Prenumerera, kommentera och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Yes! Ja, Hej då! hej då!